Då hälsar jag författarna välkomna, författarna till den 21:a volymen av Nationalnyckeln till Sveriges fauna och flora. Den handlar om lungsnäckor. Och vi har Ted von Proschwitz, Jonas Roth och Kenneth Lundin med oss på länk idag. Jag börjar att fråga dig, Jonas. Vad är det som du tycker är speciellt med snäckor? Ja, det är små trevliga djur. Jag har alltid varit fascinerad av dem. Ända sedan jag var liten så har jag gillat dem. Exakt varför vet jag inte. Men jag har börjat samla på snäckskalor. På det viset har det varit. Sen har du följt med. Var det helt självklart att tacka ja till att arbeta med den här boken? Oh ja, det var det. Det är dröm. Ett drömprojekt, absolut. Så det. Och du, Ted? Hur är din relation till snäckor, tänkte jag säga? Du är ju verkligen en expert. Ja, den började när jag var 15 år. Kom till Naturhistoriska museet Göteborg som sommarpraktikant. Och kom in i den tradition som fanns där. Malakologi som det heter, molluskvetenskap. Och sen har jag varit fascinerad av de här djuren. Och en lockelse var väl att det här är en grupp som i Sverige, ja, det är inte så många som jobbar med dem. Här kunde man göra något. Det är inte massor med folk som jobbar så som det med fåglar och insekter och växter, utan lite mer okänd grupp. Spännande. Så känner jag också lite grann. Just att man får ha det för sig själv lite grann nästan. Ja. Ja. Och det är också viktigt att vi har kunskap om alla arter. Snäckor är väl kanske en ganska okänd grupp. Kan ni berätta mer om hur det är att upptäcka nya arter? För det har ni ju gjort under arbetet med den här boken. Det är lite olika. Dels kan man ju upptäcka en art som man får beskriva en ny art. För vetenskap är en ny art. Det är väldigt spännande att göra det i en sån här grupp som kanske landsnäckorna är relativt välkända. Men jag hittar ju faktiskt en art i nordligaste Norrland. Och sen är det ju det andra som är kanske lite mindre trevligt, är när man upptäcker invasiva arter och arter som kommer in och etablerar sig genom att klimatet förändras. Det kan ju vara spännande i sig, men det är ju också lite skrämmande. Det har vi ju haft flera arter under projektet gång. En handfull arter tror jag som har dykt upp som vi inte kände till i Sverige när vi drog igång projektet för några år sedan. Kan du berätta om någon av de arterna? Den mest kända är nog den här svarthuvade snigeln som dyker upp. 2019 hittades den i Västmanland och sen blev det lite uppståndelse kring det i media och sen har den hittats på många fler ställen efter det och det är ofta stora massförekomster och sånt. Men så sent som förra året så upptäcktes det tre nya arter, bland annat en massförekomst nere i Kristianstad, en snäcka också och sådär. Som också är en invasiv art eller? Ja, invasiv, jag vet inte. För den ska vara invasiv ska den väl göra skada och sådär. Det vet jag inte om den gör. Det är ju inte riktigt utrett. Den har i alla fall en oerhörd förmåga att etablera sig snabbt. Mm. Och det här var ju en så kallad art som man kallar dörrknackare. Vi har haft den i norra Tyskland och i Polen där den har spritt ut sig. Så det var ingalunda märkvärdigt att den dök upp i Skåne. Och har uppenbarligen funnits i Skåne en del år eftersom det är lokalt och väldigt utbredd. Mm. Jag tänker att arbeta med sånt här praktverk, vi har ju boken här framför oss, det är ju verkligen ett praktverk skulle jag vilja påstå. Och den innehåller också väldigt många sidor, det är 193 arter. Hur är det när man arbetar med en bok som är så omfattande och så upptäcker man hela tiden nya fakta, nya arter? Finns det någon sorts känsla av att man liksom inte kan riktigt färdigställa arbetet eller tycker man att nej, men det här är gott nog? Det måste vara gott nog för att man måste sätta en tidsgräns. Och visst upptäcker man det publiceras nya saker. Man måste ju hela tiden när man skriver text i en bok kolla upp referenser. Vara på med, vad gör kollegorna ute i Europa? Vad kommer det för någonting? Vad händer det? Har vi ny systematik vi behöver föra in? Har vi nya artavgränsningar vi behöver föra in? Har det kommit ekologisk information? Så att man får hela tiden vara vaksam. Och så bollar vi ju det mellan oss in i gruppen här, hur vi diskuterar vad vi behöver göra med bilder, med text och med bestämningsnycklar. Mm. Kenneth, jag ställer en fråga till dig också. Du har ju arbetat framförallt med de marina snäckorna. Har du upptäckt några nya arter i arbetet med den här boken? Inte vad det gäller de här snyltsnäckorna. Det är så få som arbetar med det och det är dåligt kända. Så att
Det händer inte så mycket där i systematik och taxonomi. Så där tillkom, det var ju snarare så att det var några, kanske några arter som har lite oklar artstatus. Men den arbetsron hade man i alla fall. Till skillnad mot nakensnäckorna som var förra volymen, där det händer väldigt mycket och artnamn ändras och så. Och vi hade flera arter på gång med artiklar som vi ville få ut innan boken Nationalnyckeln var på gång. Så här är det ganska stabilt vad det gäller det. Jag tänker Jonas, du har ju också fotograferat en stor del av de bilder som finns i den här boken. Ja. Nästan alla kanske man kan säga. Ja, nästan alla. Nästan, ja. Hur många bilder finns det i boken? Och kan du berätta om det arbetet att fotografera? För att vissa av de här snäckorna är ju väldigt, väldigt små. Ja, det är väl ungefär 1300 bilder, 1300 bilder. Och jag har väl tagit 95% av dem, kommer jag fram till. Så det är kul. Många är väldigt små, ja. De flesta arter är väldigt små. Dels de här snyltsnäckorna som Kenneth berättade om, de är alla under en centimeter. Och de flesta arterna vi har i Sverige är mindre än en halv centimeter också. Många bara någon enstaka eller 2 millimeter. Så det är ju lite speciellt att fotografera dem. Man får ju ha speciell studio för att kunna liksom fotografera, få bra skärpa på dem och så vidare. Och då är det då när vi fotograferar skal då. Mycket av de här, man fotograferar ju ofta skal när man ska identifiera snäckor. Det har vi ju då gjort på museer mycket och sånt. Museiexemplar, men även en del eget. Men sen har vi även mycket levande foto. Och då har jag ju farit runt land och rike och letat upp de här arterna och det har varit jättekul att göra och sen fotografera dem. Var hittar man alla arter? Lite överallt. Jag tänker att för en person som inte är så duktig på att känna igen snäckor, Ja. att liksom leta reda på dem när det finns så pass många ändå. Ja. Nej, men vi kan gå ut här och leta upp några, men då är det ju trädgårdsarter och sånt man hittar. Men det är ju ganska mycket känt om var de lever och det har gjorts mycket inventeringar. Alltså, kommer man bara till rätt plats och sånt så brukar man hitta arterna där. Och sen får man ju då samla ihop sådana, man tar sållprov och sånt, samla ihop lövförna och sånt. Och så får man sålla ut och så får man leta upp de här små snäckorna som kryper omkring i det här då. Så det är lite tidskrävande, det är det, absolut. Och man lyckas ju inte alltid heller. Men de flesta arter har vi levande foto på i alla fall. Jag tänker, om man inte känner till snäckor, som jag till exempel, inte speciellt mycket i alla fall. Vad är det viktigaste man skulle behöva veta om snäckor i en väldigt kort version? Ja, det viktigaste ska man ju, tycker jag, ska vara att veta lite mer om deras roll i ekosystemen och att de faktiskt är väldigt intressanta och bra organismer att jobba med i miljö- och artövervakning. För att de har väldigt, väldigt speciella krav. De behöver kalk för att bygga upp sitt skal. De kräver fuktighet i sin miljö för att kunna leva där. Och de kräver orördhet för att de har krav på kontinuitet. Att det inte får hända mycket, det får inte bli avverkningar eller döjningar eller dikningar. För då reagerar de direkt på detta. Så de är väldigt bra att använda när man övervakar en miljö. Vad händer med den? Så vi har ju mycket arter, relativt mycket arter. Vi jobbar med rödlistningsarbetet. Att vi tittar på vilka arter som är hotade. Och det är ofta många av de här små marklevande snäckorna med väldigt speciella ekologiska krav. Och just de arterna kan vara bra att hålla ett öga på i övervakningen. Och EU har ju också ett antal av de här arterna i sitt art. Natura 2000-arter, alltså de ligger i det annexet där. Är det många arter i den här boken till exempel som finns med på rödlistan? Det är ett antal arter som är det, som antingen har en väldigt liten utbredning eller väldigt speciella miljökrav eller har trängts tillbaka för att människan har exploaterat eller förändrat deras miljöer. Det är det. Så då kan man säga att det är viktigt att känna till snäckor både med tanke på att det finns hotade och de är bra för miljöövervakning. Men också att det finns ett antal invasiva arter då som vi också behöver ha koll på. Så det här är en väldigt viktig bok kan man säga. Det är en viktig bok och det visar också vilken mångfacetterad grupp och hur mångfacetterad deras ekologi är. Vi har ju snäckor från både land, sötvatten och hav i boken.
Och det är den första nationalparken som faktiskt omfattar alla områdena. Har ni någon art som ni har som favorit i boken? Börja med titeln. Ja, det är den lilla lamellsnäckan, Spermodia lamellata, 2x2 mm. Ser ut som en gammal handbikupa, otroligt vacker. Ja. Och det är nog den art som är känsligast mot ingrepp överhuvudtaget. Den är faktiskt inte jättekalkkrävande, men den är väldigt kontinuitetskrävande. Sen talar mycket om, är det en orörd skog? Och den är till och med så känslig att den reagerar på skogsbete. Den finns framförallt i Västsverige och i bokskogar. Det är både ekologiskt och estetiskt min favoritart. Du då, Jonas? Jag var nära att jag valde den också, men jag valde en nära släkting faktiskt. Eller det varierar lite grann vilket man tycker är favorit. Så, men min favorit just nu är nog blåbärsnäckan. Av flera skäl. Dels har den ett fint namn. Det ser inte ut som ett blåbär, men den är ganska lik snäckan som Ted beskrev här nu. Lite större, upp till en halv centimeter kanske. Och blåbärsnäcka heter den för att den lever i blåbärskogar till stor del, alltså, eller bärskogar. Och den, så många snäckor är ju sydliga i sin utbredning och har någon slags norrlandsgräns. Och den här kommer norrifrån istället och har en sydgräns som går någonstans genom Götaland istället då. Och ja, så den har lite annan ekologisk preferens än många andra. Därför tycker jag den är lite charmig. Kenneth, vad har du för favorit i boken? Jag gillar ju torntandsnattingen för att den är så himla charmig. Liten bara några millimeter. Den har ju tentaklerna, huvudtentaklerna ser ut som kaninöron. Så de vänder mot bytet då, så har de ganska stora ögon som sitter tätt ihop och så har de den här långa, långa snaben, proboscis, som de kan kränga ut som är längre än skalet när den är max utkränkt. Och så suger de på kalkrörsmaskar, deras tentakler som de smyger på. Och det är ju en art som man faktiskt kan hitta ändå bland de här verkligen okända grupperna. För någon som nu vill köpa den här boken till exempel och ut och leta snäckor och artbestämma, vad har ni för råd till dem? Ja, man ska nog börja med de lite större arterna och sen behöver man kanske titta lite grann på det här. Hur ser snäckor när den är vuxen? För det är också ett problem med bestämning, att man hittar snäckor i alla åldersstadier. Och bestämningsnycklarna, de är ju konstruerade efter vuxna snäckor. Det är svårt med en sån här grupp att göra bestämningsnycklar. Så att, och titta på lite grupper. Kanske inte fastna i en besvärlig eller en tabell man tycker är besvärligt. Utan titta på översikten över familjerna och arterna. Så kan man hamna kanske ganska rätt från början. Var inte rädd att använda boken, skulle jag säga. Det är kanske en lite svår och ovan grupp, men en fantastisk värld att utforska här. Nej, jag tror man ska ta och bekanta sig med boken först. Bläddra igenom den, se vilka möjligheter och vilka arter som finns och sådär. Så att man inte börjar med nycklar och sen hamnar fel. Utan det finns ju även översiktsplanscher över alla arter och så för att... Ja. Det är lätt att traska fel i nycklarna och sen inte hitta ut liksom, utan då är det bättre att man har liksom bläddrat igenom hela boken och ser ungefär vad som finns. När är det bästa årstiden att vara ute och leta sniglar? Snäckor? Ja, sniglar också. Sniglar är ju lite speciellt i det sammanhanget faktiskt. Ja, ifrån nu maj och fram till slutet av oktober här i Sydsverige och Mellansverige. Så hittar man dem, då blir de aktiva, då kommer de igång efter vintervalan. Det är en ganska lång period ändå. Det är en ganska lång period, så att de är ju inventeringsbara eller sökbara, finnbara under hela den perioden. Men det är bäst. Förlåt. Jag tänkte fråga Kenneth också, hur är det med de marina snäckorna? Hittar man dem året runt? Eller? Snäckorna hittas troligen året runt, ja. Då får man ge sig ner, ta på sig dykardräkten och ge sig ner på 10 meters djup. Och sen så kan man vända på lite grann på stora tareblad då, om man är i ytterskärgården. Eller också tar man tittar. Är det bekvämligheten då att dyka på vintern eller sommaren? Oftast på vintern, tidig vinter, då havet kommer igång. Våren är tidigare i havet och även om det är kallt på grund av ljuset. Så då brukar det vara lite mer aktivitet.
Nu vet man väldigt lite om snyltsnäckornas period, alltså hur de växlar under året. Det känner man inte till mycket hur det är på i våra breddgrader. Så det finns mycket mer att studera där. Ja. Jag tackar er för att ni ville komma hit och prata lite om boken. Boken finns från och med idag, 4 maj, tillgänglig att köpa i Nationallyckans webbshop. Stort tack får jag säga till Ted, Jonas och Kenneth.